God morgon eller förmiddag, ja mer förmiddag faktiskt. Klockan är 9:18, så alldeles strax 9:20. Och detta här, när jag redigerar så mycket som jag gör, när jag säger så som jag gjorde nu, jag stör mig så mycket på det. Och precis nyst, så järans mycket, jag måste snyta mig. Det är efter jag tar min pollentablett. Alltså seriöst, varenda gång efter jag har tagit min pollentablett så nyser jag. Jag har alltså lagt märket till den. Och hur ser jag? Mina naglar, den åkte av igår. Den åkte av i morse. Och jag märkte inte den. Så nu vet jag inte hur jag ska göra. Den gick ju av när jag tvättade nu i måndags. Jag pärlar inte med trycket. Men jag ska handla idag. Jag tänkte jag handlar kanske lite senare idag. För att annars jag går vid 10-tiden. Men barnen slash ungdomarna brukar vi handla då också. Och jag tycker det är lite jobbigt. De vet inte riktigt vad de vill ha. Men jag tycker bara det är så allmänt jobbigt. Jag ska göra en inköpslista också. Men jag ska sitta till halv. Så jag har 10 minuter på mig. Jag ska verkligen så. Nu ska jag sitta till halv. Och jag ska göra mig i ordning halv. Ta i lite håolja. Jag ska klä mig lugn och ro. Alltså verkligen så chill. Om klockan blir ett par minuter över 10. Så jag väntar inte till halv. Men jag behöver inte gå 10. Och jag blir inte klar på en halvtimme heller. Om det är så att jag inte är... Jalla, jalla. Men jag tänker, jag ska göra inköpslista också. Jag ska kolla mina pengar. Jag vet vad jag har på mitt konto, men jag vet inte vad jag har att handla för i. Jag har ju lite så sträng budget. Jag vill ju ändå hålla det. Det är svårt nu när jag handlade... Vad är det, förra veckan jag handlade? Så att... Jag ska ju handla en gång i veckan. Men jag tyckte att jag handlade för 2 där. Men det gjorde jag nog inte. Eller jo. Nej, jag köpte bara 1 liter mjölk. Jag gjorde det. Ja, just det. Det var det som var knas. Jag ska köpa 2 liter mjölk idag. Jag kanske ska köpa chicken nuggets idag också. Jag ska skriva upp det i alla fall. Så får vi se. Hur de håller på att ta slut. Det är det jag ska ha till middag idag. Det är fredag idag, ja. Och jag ska köpa färska hamburgare idag. Med det jag ska köpa bröd, hamburgarbröd. Om de har. Man har dressing i alla fall. Och lite så. Jag tänkte faktiskt köpa till korvstroganoff också. Den här tomatpurén på tub och Heinz ketchup. Och de har en liten Heinz ketchup faktiskt. Jag ska se vad den kostar. För den andra står så länge. Den blir inte dålig. Absolut inte. Men den tar ju bara plats. Men den kan ju stå bland morötterna säkerligen. Seriöst. Alltså, men jag vill ju ha den här sojan. Jag måste kolla efter soja idag också. Så att. Men jag ska ta deras app idag. Så att, men jag ska gå in och kolla på YouTube igen. Jag ska dricka vatten. Jag lite så chill faktiskt. Och ja, bara ta på mig lite mer ringar. Vänta i min mage. Okidoki. Nu. Alltså seriöst. Jag skulle precis gå in på toa. Tända lampan. Göra mina behov. Det sista liksom. Byta tröja och gå. Har de stängt av strömmen? De skulle stänga av strömmen i 5 minuter. Jag satt klockan på 5 minuter. Jag måste på toa. Men jag kan inte spola. Jo, en gång. Där är ju vatten så ju. Men detta känns ju väldigt random. Tänk om jag hade precis kommit hem och så funkar inte hissan. Skulle stått där nere i 5 minuter ju. Ja. Tjing tjong ballong. Jag har gjort inköpslista.
den ramlade av under tiden jag tittade på... eller vad är det? Jo, det var det. På YouTube, helt enkelt. Så att han kliar mig här och så bara hör jag så klick av något slag. Och det var en nagel till. Den första till året. Ja, det ska bli intressant det här. Jag undrar om den tjuter till min mikrovågsugn. För den är ju standard. Jag tror jag skulle äta tidig lunch. Det är ju det här, ja. När de skriver så. Man vet ju inte när det händer. Jag har ingen aning. Det kanske stod, jag har ju mail. Nej, inget extra mail på att nu stänger vi av strömmen mellan den och den tiden. Ingenting alls. Jag vet inte om det bara är jag eller om det är fler som jag att man vill veta. Nu, de vet ju inte att jag bara går hemma här och bara väntar in till. Nu. Nu kom strömmen tillbaka och jag vet inte när de stängde av strömmen, men jag satte klockan på 5 minuter. Det är 1 minut kvar och 40 sekunder. Så nu funkar inte min klocka på mikrovågsugnen och nu startar min kyl och frys här också. Jag är glad för man lov att bli för lite ström. Men wow. Wow, nu ska jag gå på toa, tända lampan och handla ner om sophuset och hoppas på att där är strömminnen eller strömtilltaggen. Annars får jag gå upp om supermarknaden helt enkelt. Det är inte mycket mer vad det är. Jag äter lunch. Jag köpte rostbröd. Jag har det överallt i hela köften. Deluxe. 12:15. Och rostbröd med skinka. Det var jättelänge sedan jag skinka. Jättelänge sedan. De hade ju inte det märket jag brukar äta i vanliga fall. Men den var faktiskt riktigt god. Jag är skillnad. Det är jättestor skillnad. Jag har snacks. Jag har deras cookies. Som jag tycker väldigt mycket om. Jag har cheese någonting. Inte de cheese balls. Inte ostbörjar heller. Någon annan typ av cheese. Grismösy chips variant. Ett bröd som ska frysas in. Rostbrödet som blev över nu ska frysas in. Tortillabröd köpte jag mer av också. Ska jag frysas in. Sexpack. Skål, välkommen. 20 kronor. Plus pant. Jag köpte 2. Så jag gick här för budget. Det gjorde jätteont i hjärtat. För jag brukar alltid antingen vara nästan exakt på kronan eller lite innan. Men som sagt, allting kostar så mycket mer där nere. Men cookiesen. Jag kallar det för cookies. Jag vet inte annars vad det ska vara för någonting. Men skitsamma. Kostar bara 10 kronor. Så jag har Pepsi Max. Och jag köpte ju sådana också. Chokladbollar, de hade chokladbollar i en pack. Ett stycke. Helt överlycklig. Jag skulle egentligen köpt yoghurtbar, men jag tyckte det var för dyrt. Det var en låda, en kartong, förra veckan. Hur måste det ha varit? Eller jag handlade väl i måndags? Var det inte i måndags jag handlade? Jo, nej. Var det inte alls det? Det var i söndag. Jag skitsamma när jag handlade. Men då hade de yoghurtbar i en sån trälåda. Jättestora, fina. Och då tyckte jag så det var det. Men det var visst väldigt billigt. Jag visste inte vad Pepsin kostade. Så jag bara blippar in. Jag har ju på mobilen. 20 kronor plus pant. Jag köper. Jag kommer väl då... klunkar dem
Och jag har varit så törstig på Pepsi Max nu i evigheter, känns det som. Nu ska jag frysa in en massa bröd. Det är det som händer. Sätta på något ljud. Se om jag orkar och fixa med min tvätt idag. På tvättställningarna. Det är torrt. Vad var det mer jag tänkte på? Jag bör egentligen gå igenom en redigering. Eller jag har inte redigerat den, jag har bara lagt ner den. Min mobil fackade ur igår. Jag har synkat mina bilder till iCloud nu. Den kan ju koppla ifrån när som helst. Och jag har inte velat ha den synkad till iCloud, för den har tagit upp all min iCloud, eller all mitt på telefonen, all min plats. Den fuckar ur emellanåt, jag vet inte, och ändå är där ingenting på telefonen. Och sen när jag gjorde det så fick jag tillbaka massa bilder, gamla bilder för 2 år sedan. Shit, på en fredag. Det var sjukt. Det var det faktiskt. Den har ju gjort som minnes någonting på telefonen innan. Så liksom. Men jag ska kolla lite vad mycket jag handlade för. Hur mycket jag gick i minus och lägga till de pengarna på eller skriva upp i alla fall, så jag kan göra det imorgon, för jag loggar in imorgon, för jag ska, eller senare ikväll, för jag ska iväg imorgon. Jag är jättesugen på att åka in till det här centret C4. Jag är jättesugen på det, och se vad det är för någonting, se om det är någonting, och hänga julgranen. Nej men alltså. Åh, jag glömde att köpa knäckebröd. Sovna. Det är ju det här med inköpslista. Men det blir hamburgare imorgon. Jag köpte färska. De kan vara i kylen fram tills nu. Den 25 tror jag det var. Och där är lite krydda i dem. De var fördekryddade faktiskt. Det är inte så som ceviche-korv. Så det ska bli spännande. Så slipper man krydda dem. Faktiskt. Så har jag köpt vanlig hamburgardressing. Sen har jag lök. Jag har en liten tomat. Liten bit gurka. Jag skulle ha köpt mer gurka. Men så är det när man inte kollar kylen. Och lök har jag som sagt. Jag ska skiva den. Alltså jag skivar aldrig lök. Jag hackar ju alltid den. Och hackad lök har jag. Men det kommer inte att gå. Det kommer inte alls att gå. Att ha det. Jag måste ha skivor. Jag får försöka göra skivor av tomaten också. Men det är såna små. Yes. Men det är imorgon. Det är projekt till imorgon. Jag var lite inne på och jag kollade soja. De hade all typ av soja utom den här vanliga. Jag är så lite, jag förstår inte varför det ska vara så svårt att ha sådana grejer. Så att jag kan inte förstå varför det ska vara så mycket dyrare i sådana mindre små butiker, för att det ska vara, alltså det är inte jättebilligt i de större heller, liksom större Coop och så här, men jag blir så störd. Jag blir faktiskt störd. Nej, Ching Chong ballong. Fixa med det. Kolla budgeten, fixa med pengarna imorgon, skriva. Fixa med mina naglar. Jag måste göra det också, men jag vill nu duscha först. Jag behöver bli kall om ryggen. Men jag ska fixa in brödet först innan dusch. Och så får jag ta en liten napp i fåtöljen och ta en extra kudde till min svag. För det blev inte bra igår.
Det var okej när jag låg där, men det var inte okej på kvällen. No, no, no. Yes, yes. Vi... jag avslutar faktiskt. Det är chicken nuggets till middag idag. Och ja. Har du svar? Tjusen, hejsan. Jag har inte tagit någon napp i nu. Klockan ska av det. Aj. 2. Jag var tvungen att sätta upp mitt hår till en viss del. Jag har fixat på diskbänken. En del av diskbänken och spisen. För jag gjorde ju pasta carbonara igår på bacon. Och jag kunde inte diska igår. Det var ju så dåligt efter maten. Men ingen redigering. Och jag har bara fixat. Där är med diskdiskon. Men mina stekjärn är uppdiskade. Alltså det är roligare här, men jag märker jättemycket skillnad på denna kakeln och på den kakeln jag hade i Arlöv. Höll på att säga hemma. Oh, shit. Alltså det är inget fel i det. Det är mitt barndomshem. Men den här kakeln, jag vet inte om jag ska vara riktigt ärlig. När jag skurar, jag kan filma sen bakom spisen typ eller varg. Och fläkten. Och fram till, eller den biten där med den plattan, arbetsplattan, den gråa. Tar de plattorna också, alltså kaklen. Och sen när jag ställer mig vid diskan, då ser jag skitet där arg. Men sen när jag ska diska det sista, så att säga, så jag måste komma igång med att ha tomt i diskhoarna. Jag måste komma igång med det. Och det vill jag göra så fort som möjligt. Och jag kommer igång med det, men det är bara det att det är så säkert just nu, va? Jag ska upp in i duschen. Jag har satt klockan på 5 minuter. Det är 2 minuter kvar. Skitsamma. Så jag har avslutat egentligen. Men jag vill liksom bara